Den fula ankungen. En varm sommardag började en ankmammas ägg knäckas och kläckas. Hon hade väntat länge på att barnen skulle komma ut och de små ankungarna började dyka upp en efter en. De grät för de var så hungriga. Mamma anka fylldes av lycka när hon såg sina barn. En av ankungarna var däremot annorlunda. Den här lilla ankungen var väldigt glad och ville gärna delta i allt som hans systrar och bröder gjorde. Men tyvärr ville inte de ha med honom. Han kunde inte förstå varför ingen gillade honom. Han frågade ofta sin mamma varför ingen ville leka med honom, men hon sa att han var speciell. Hon älskade honom lika mycket och ingenting annat spelade någon roll. Men en dag såg han sin reflektion i vattnet. Han tänkte, jag är så ful. Det är därför ingen gillar mig. Och sen beslutade han att fly hemifrån. Han lämnade sitt hem och åkte iväg. På vägen sprang han på en kvinna som tog honom hem och matade honom. Den lilla ankungen trodde att han skulle vara lycklig här. Men damens katt och hennes höna behandlade honom mycket dåligt, så han lämnade hennes hus. Vintern kom och ankungen var helt ensam och fryste. En man såg ankungen frysa i törn, så han plockade upp honom och tog honom hem. Mannen behandlade honom väl, men hans barn skrämde ankungen. De sprang och skrek överallt. Den lilla ankungen var så rädd så han rymde. Till sist kom våren och ankungen var glad över att han kunde simma igen. Och en dag när han badade såg han en vacker svanprinsessa i sjön och blev förälskad i henne direkt. Ankungen skämdes för sig själv och böjde huvudet i sorg. Han tittade ner i en vattenpöl. Och vad såg han då i sin reflektion? Det var reflektionen av en svan. Han var inte längre en grå ful fågel. Ankungen var förvånad. Han hade faktiskt vuxit till en vacker svan. Jag förstår nu. Mina bröder och systrar är alla ankungar. Men jag är en svan, tänkte han. Och simmade efter den vackra svanprinsessan. Den fula ankungen hörde nu svanarna säga att han var den vackraste av dem alla. Nu var han inte längre den fula ankungen. Snart gifte sig den stiliga svanen med den vackra svanprinsessan. De levde lyckliga i alla sina dagar.